Är det glas? Det här ser ju ut att vara något lootaktigt. Det är någon som bor här. Det blir dags att testa ett datapack där det spånar öar överallt. Just nu ser vi bara en ö. Men det finns öar lite överallt. Och det finns loot på de här. Vi ska se vad som finns på dem. Okej. Du, din lilla skit, nu ska jag upp till dig. Nu ska vi se vad som finns här uppe då, på den lilla, lilla ön som är gjord av sandstone, av alla grejer. Jag tror jag lyckas pricka in precis vid kanten på den här. Så jag hoppas att det går bra och att det kanske eventuellt finns vatten här uppe så jag kan bara slänga ner det och komma ner i säkerhet. Det är ganska högt upp. Hur högt upp är vi? Vi är på 172 nu. Wow! Okej, vad finns här? Än så länge bara sand. Jag har ingen spade kan man på. Får göra en liten spade. Men det stod att det skulle finnas loot på de här. Så jag undrar om det finns nedgrävt kanske någon kista. Eller om det bara är en tom ö. Det kan ju vara det också. Kanske inte finns loot på alla. Nej. Okej. Då vet jag det. Det var ju tråkigt att det inte fanns ett skit på den här. Hur ska jag göra nu då? Finns det något vatten här jag kan hoppa ner i? Herregud, hur ska jag göra det här? Ja, jag får väl göra det gamla klassiska och ta mig ner med hjälp av pelaren. En liten portalus. Finns det någonting här? Lite järn. Vi har flinten stil och en obsidian. Schysst. Mending. på en yxa. Vi kan ta den för att det är, såna yxor är ganska snabba att hugga trä med, va? Helt okej. Okay. Tar ju slut ganska fort då, men... Åh! Gud vad skönt vi får! Då kan vi äntligen få sova lite. Ba! Så det var skönt om man kunde lägga sig direkt på fåren. Och bara sova direkt på dem. Det vore asbra. Man bara... Har en fårpress. Man kunde pressa ihop fåret till en säng. Det vore as nice. Nu ska vi göra en säng och sen kan vi äntligen sova. För det var ju praktiskt taget natt nu, va? Jajamän! Vi ska även göra en campfire tycker jag. Så kan vi sova och steka grejer under natten. Ska bara ta bort lite grejer här. Sätta ut de här grejerna. Och sen kan vi ta och steka kött hela natten. Fast det kommer inte vara klart när jag vaknar. För tiden går ju inte när man sover. På så sätt. Så, nej. Det har liksom stekt hela natten men så har det inte blivit klart än. Jag tror att vi måste komma till en annan biom för att där är en till sån här sandgrej. Jag tror att det kommer såna över savannen verkar som. Logiskt sett så borde det vara andra öar på andra biomer. Här kommer lite skog till exempel. Så om vi bara springer vidare där då, så kanske vi kan hitta något coolt. Ska bara ta sönder de här så att vi kan få lite kol tillbaka. Då springer vi iväg. Här är vi i vatten. Det här skulle vi kunna använda för att kunna ta oss fram väldigt, väldigt snabbt till en ny biom och slippa de här höga bergen. Vi kör. Hjörtet. Vad hjörtet? Så hoppar vi ner här och så bara skippar vi allting. Där är det nog coolt. Kolla. Måste zooma in. Titta. Här kan vi lätt komma upp. Eftersom det är vatten som rinner ner här. Coolt. Tänk om det finns loot där uppe. Nu drar vi upp dit. Okej, let's go. Sim. Åh, jag hoppas det finns loot här. Att jag inte bara hade otur. Jag kanske bara hade, eller jag vill ha att det var otur. Att det ska finnas massa loot här. Jag vet inte vad jag pratar om. Huvudsaken är att jag vill ha loot, okej? Okay? Men hur ska jag göra nu? Går den här... Ah, det går upp här ytan. Om jag bara kan simma in här då. Kålet. Om vi sprint simmar in. Okej. Okay. Loot. Loot plocks. Finns det något här under? Snälla, en liten kista. Undrar om det blir random överallt kanske. Att det finns såna här. Men att det kanske spånar loot på... Jag vet inte. För det här är ju strukturer. Det borde ju... Structure liksom. Det borde ju vara samma på alla tycker man ju. Åh, fast inte ett skit här.
Hugger sönder lite sten också. Men jag tror inte det, nej. Jag tror vi har riktig otur idag. Geronimo! Åh! Okej. Jag ska nog dra nu. Okay. Nej, sätter du dig i båten? Okej, okay. Åk vidare du. Oh my god. Okej. Är det en lush cave? Wow. Det är en lush cave bara in sådär. Hur som helst. Jag drar upp här igen. Jag vill inte vara här. Här känns det väldigt, väldigt osäkert att vara. Dit upp vill man ju. Djungelö. En djungelö. Det är riktigt djungelö du. Så jag tror att vi bara behöver klättra lite på trädtopparna för att komma dit. Och här kan vi klättra upp här. Det är en bra sak med djungeln, förutom att de... Det är ingen bra sak, men de är dryga. De är dryga som tusan. Men man kan klättra. Och det är coolt. Vart tog den vägen? Där är den. Nu jäklar, då hoppar vi upp här. Vi tar alla block vi har. Vi kan börja med sandblocken. Så skiter jag i för man lämnar pelar överallt här. Nu jäklar, ska vi sanda oss upp till den här jäken. Och nej! Det gick ju bra, men det gick ju sist så där, men det gick ju bra. Åh, oh, gud. En del gånger är jag så dålig på Minecraft. Nu är jag i ett flow här. Så vi bara bygger upp en pedal här så kan vi göra en bro över dit sen. Inte med sand dock, för då kommer den ramla ner. Det får man vara beredd på. Är det en djungelko där? Det var ju bra. Djungelkor är ju de drygaste. De tror att de är någonting. Okej, okay, let's go. Är det glas? Det här ser ju ut att vara något lootaktigt. Det är ju någon som bor här. Okej. Okay. Det var inget. Inget. Vi kan ju sova här i och för sig. Men det var inget speciellt. Jag trodde det skulle vara någon kista eller någonting här. Widderrose var ju i och för sig helt okej. Okay. Inte för att jag behöver den nu, men då vet jag det. För de här är lite svåra att få tag på. Vi måste ha en Widderboss för att kunna få en sån där jäkla annars. Och den ska väl... ska den skjuta på Poppys? Eller ska den... När den dödar mobs som det kommer Widderroser kanske. Hade ju hoppats på lite vatten här också kanske, så man kunde hoppa ner. Men inte vatten där va? Inte värt att chansa. Okej, okay, vi klättrar ner här. Men det här var ju jättedrygt. Det är ju vackert och så. Åh, gud vad vackert det. Men det är ju så drygt att hoppa bland trätopparna här. Det var ju ingen bra idé att sticka hit precis. Den här ön som jag hoppar upp på just nu, den ser ganska cool ut. Kolla, det är glowstone och grejer. Kan vi äntligen hitta någon loot här så vore det ju helt toppen. Och vad finns det i looten? Det är ju det som är så roligt att se. Jag gissar ju på att det är någonting som gömmer sig här. Man vet aldrig. Det var det! En kista! Med glowstone! En hink visserligen. Men glowstone? Vad är det för töntig loot? Det är ju ingenting man behöver. Det här är ju... Det är kvarts bara va? Ja, och så kedja. Men det kanske finns någonting under här i och för sig. Eller inte. Eller så är det bara en ö med glowstone på. Där gick den sönder. Har jag... Nej, ingenting att bygga. Jag har ju cobblestone i och för sig. Ja, ja. Det var väl en tråkig ö. Men vad är väl en bal på slottet? Helt tråkig, alldeles... Alldeles underbar, eller vad säger du? Skit också. Vi fick i alla fall en bucket. Undrar om vi bara kan hoppa ner här då, men... En båt, jag tror man kan göra det va? Och överleva, eller? Det kan man, okej, okay, nice. Det är ett litet trick man kan ha. Jaha, vad nu då? Ska vi hitta en till eller? Finns det ens något bra loot? Det är inte ens värt att gå upp till dem där va? Det känns som att de oftast är så här, det är inte ens 50-50, utan nu har jag gått upp till några stycken och bara en. Jag tror det här är tredje eller fjärde som jag gått upp till. Har inte funnits ett skit. Åh, hej!
Oho! Åh, is! Rätt coolt! Okej, okay. Finns det något här under? Vad är lättast att ta sönder det här med? Ja, det är pickaxe såklart, ja. Kista, tack! Kista! Om det inte finns någon kista här, då skiter jag det här. Kista! Finns det ingen... Vad är meningen ens? Finns det ingen mening med mitt liv? Och de här dumma öarna. Tråkigt. Ah, ja, jag har testat i alla fall. David testar flygande öar i Minecraft. Så är det. Om man vill ha flygande öar, då finns det här datapacket. Men det finns inte så mycket att göra med dem. Så vi kan lika gärna... knäcka lobbyns halsen. Tack så mycket för att ni kikar på det här. Hörs, Shimon!